Jaha. Om det inte blir något te så kan vi väl åtminstone filosofera. Om vad då? Ja, vi kan drömma till exempel om hur livet kommer se ut om 200-300 år. Ja, hur ska jag säga? Jag tror allt här i världen måste förändras lite i taget. Och förändringen den pågår ständigt. Om 200, 300, kanske om 1000 år. Ja, det viktigaste är inte hur länge det kommer ta. Kommer människan att få leva ett annat liv? Ett lyckligt liv? Naturligtvis så kommer inte vi få uppleva det. Men det är för dess skull vi lever idag. Arbetar. Ja, lider. Vi skapar det nya livet. Och det enda målet med vår existens. Ja, här om ni så vill. Vår lycka. Jag har samma utbildning som ni. Jag gick aldrig heller på någon krigshögskola. Jag läser mycket, men utan urskiljning. Och kanske läser jag fel böcker. Samtidigt som ju äldre jag blir, desto mer vill jag veta. Jag är snart gråhårig. Jag börjar bli gammal. Men tänk så lite jag vet. Tänk så lite. Men då så tycker jag att jag har förstått det allra viktigaste och väsentligaste. Tänk också om jag kunde bevisa för er att det inte kommer det finnas, inte kan finnas någon lycka för oss. Vi måste bara arbeta och arbeta. Och lyckan, det är någonting våra efterkommande får hoppas på. Häromdagen läste jag den dagbok en fransk minister skrev när han satt i fängelse. Ja, han blev dömd i samband med Panamaskandalen. Tänk så entusiastiskt och hängivande. Ja, han talade om fåglarna. Han brukade se genom cellfönstret. Som han hade lagt märke till när han var minister. Nu när han är fri, ja, då lägger jag inte märke till dem längre. Precis som ni inte lägger märke till Moskva när ni väl är där. Vi är inte lyckliga. Och vi kommer aldrig att bli det. Vi kan bara längta efter lyckan.